Goddag Alfred, goddag Montana. Jag hoppas att ni mår bra. Den här gången ber jag er åka till Knossos på ön Kreta i Egeiska havet. Knossos? Där bör ni finna Minos skatt som ligger gömd i palatsets berömda labyrint. Finna Minos skatt? Ja, jag antar att du har hört talas om kung Minos labyrint. Ja, lite grann. Som vanligt är det ett farligt uppdrag, så lycka till. Men titta här då, vad kan det här vara tror du? Vänta lite. Det ser ut som en kopia av en känd lerskiva. Vad då för skiva? En skiva i lera som man funnit på Kreta. Det är säkert med hjälp av den som vi ska kunna finna den berömde kung Minos skatt. Goddag, tant Agata. Mår ni bra? Hallå där, vänta lite va? Ursäkta, vi såg det inte. Men vad gör du här, Melissa? Jag är här för att hälsa på tant Agata och ni knuffade till mig. Knölar! Ursäkta oss, vi har bråttom. Vi ska till Kreta. Vi berättar allt om vårt äventyr när vi är tillbaka. Hej då! Det var det värsta. Till Kreta. Vad kul! Jo, du Alfred, jag känner inte alls till Egeiska havet. Det lär vara vackert. Ja, det stämmer. Det är magnifikt. Inte minst Kreta som Homeros skrev om. Ja, så gjorde han. Mitt i det vackra Egeiska havet där vattnet har vinets färg. Ligger en ö där rymdigheten frodas. Den ön är Kreta. Melissa! Faktum är att jag länge har velat besöka Kreta. Så, här är jag. Jag får väl åka med, Montana? Och om jag sa nej, skulle du hoppa av i luften då, eller? Ja, det är verkligen vackert. Jag förstår varför Melissa följde med. Och när vi har sett vad vi vill se så måste vi ordna en transport. Kan vi inte flyga dit med ditt plan? Nej, Minos palats ligger mitt på ön och dessutom är det omgivet av berg. Där kan vi inte landa. Vad tycker du om det här? Vadå? Hängsmycket. Nyligen när vi promenerade på gatan så såg jag att många kvinnor bar liknande smycken. Tycker du om det, Alfred? Det var märkligt. Har du sett tecknet på smycket? Ja, än sen. Det är gammel kretensiska. Vänta lite här nu. Undrar om inte jag sett det här tecknet på lerskivan. Och titta här, översättningen står på baksidan. Det här betyder kung. Du har rätt. På varje hängsmycke står det vad tecknet betyder. Vilket innebär att om vi införskaffar många smycken med olika tecken kommer vi att lyckas tyda lerskivan. Nej, den köpmannen har nog aldrig mött bättre kunder än oss. Vi hade ju inget val. Tänk efter lite. Det kan hjälpa oss att finna skatten. Nu vill jag ha lite lugn och ro. Ursäkta mig! Eftersom han lämnar oss i sticket får väl vi leta upp en transport. Får se nu här. Det här är kungen. Och det här är... jag har det! Lord Zero! Oj. Vadå? Är Lord Zero oss på spåren? Just det. Vi har inte en minut att förlora. Vi måste genast åka till palatset. Okej, vi ger oss av genast. Och bara lugn nu, jag har hittat det perfekta transportmedlet. Och vi har varsin. Låt dem äta. Ta det lugnt. Vad är det?
Såja, såja, lugn! Åh, nej, nej, min skiva! Jag ska försöka fånga in den! Följ efter, Montana! Intressant! Vänta! Lord Zero, vänta bara! Nu får du sluta att hänga med huvudet. Vi kommer aldrig att hitta kung Minos skatt utan lerskivan. Än får vi inte ge upp. Och vi kanske lyckas ta tillbaka den. Och det här, vad är det? Fodralet som skyddar skivan, men det där har vi ingen nytta av längre. Men det är ju tecken på insidan. Va? Va? Samma som på skivan. Det måste ha blivit ett avtryck ni vill ha i skivan. Genialt! Bravo, här har vi resultatet. En perfekt kopia. Jag sa ju till att du inte tappa modet. Åh, kom får ni se. Ruiner efter palatset i Knossos. Åh, men ett palats ska ju vara en praktfull plats. Det här är ju bara en massa gamla stenar. Nej, så ska du inte säga. Kretensarna var en högt stående kultur. Tänk, för över 3000 år sedan hade folket redan uppfunnit avloppet. Hallå, kom och titta. Lord Zero lyckades komma fram före oss. Och därför ska vi inte gå ner här. Nej, vi ser oss omkring. Man blir lätt förvirrad. Vänta lite. Tecknet i mitten är en frankisk yxa. Ja, en sen. Denna tvegade yxa var en symbol för folket. Jaha, och skatten ligger gömd där den frankiska yxan finns. Se upp! Göm er! Och nu då? Vilken väg ska jag nu följa? Vänta lite. Om jag inte tar fel så har jag funnit rätt tecken, det här. Då så fortsätt rakt fram. Rakt fram, är ni säker, chefen? När jag ger en order, doktor Nitro, utför man den utan diskussion. De har gett sig av. Då är det vår tur. Alfred, har vi inga fler ledtrådar förutom yxan? Jo, det skulle kunna vara den här gående mannen. Och jag antar att eftersom han är ritad gående så går han åt rätt håll. Vi fortsätter den vägen. Ja, jag förstår. Fort, vi måste finna nästa tecken. Salen är magnifik. Titta, de har målat delfiner där uppe. Går vi åt rätt håll, Alfred? Ja, nog finns det en delfin på lerskivan, men ingen man som går bredvid. Jaha, då går vi inte åt rätt håll. Nej, vi fortsätter. Då så, framåt. Då går vi då. Ohohoho, titta på de här lerkrukorna. Ja, det var märkligt. Men de förvarade väl säkert något i krukorna? Ja, ser du ingen kruka på skivan? Nej, nej. Och inget liknande heller. Få se. Nu vänta lite. Kanske det här. Ah, blev det napp? Jag tittar på tecknet framför mannen som går. Det är ett veteax. Ett veteax? Ja, visst är det det. Invånarna förvarade nog säd i krukorna. Ja, då borde det finnas någonting som liknar en yxa här någonstans. Du, Sam, hör du något där borta? Ja, vi får väl se efter. Fort, fort, göm er! Jag tyckte att det kom härifrån. Ja, men här finns ju inte en katt. Det luktar något från krukorna. Jag ställer mig på dina axlar. Ja, sätt fart och sluta snacka. Gör som jag säger. Jag vill ta en titt i krukorna. Det
ingenting i den här. Nästa! Inga här heller. Och vad var det där? Hörde du? Ja, inte döv. Jag tror att det kom härifrån. Märkligt, ingenting, inte ens en råtta. Slim, slam! Chefen kallar på oss. Vi kommer! Det var nära ögat. Hur som helst, om de fortfarande är kvar så kan de inte ha hittat skatten än. Nej, vi måste hitta yxan fort. Allt pekade på att vi skulle passera det här rummet. Och nu har vi tittat överallt, men ingen yxa. Men vi måste nog gå vidare. Vad kommer efter axet? Ett ögonblick så ska jag se efter. Det är kungen och en man som går strax bredvid. Och där har vi tronen. Ett gott tecken. Det bevisar att vi är på rätt plats. Åh! Har ni sett trappan? Ah! Titta, yxor överallt! Ja, vilken tur! Vilken är det? Ett ögonblick. Vänta nu. På lerskivan finns det 18 stycken. Alltså är det den 18:e yxan. Den 18:e, det är den här. Den har ett hål i mitten. Det finns säkert en nyckel. Ja, men var ska vi hitta den? Kanske där inne. Ta det försiktigt nu. Här är allting ömtåligt. Oroa dig inte. Jag har inte sönder någonting. Du hade nyckeln i handen och visste inte om det. Du plockade med dig den från salen med krukorna. Tänka sig. Lyckan ler mot mig. Kom igen! Det fattades bara det. Vi måste ut härifrån. Stiligt gjort, men nu tar jag över. Åh nej, det kan du glömma, tro mig. Doktor Nitro, se till att Montana tar reson. Ja, chefen. Fånga dem, men vad väntar ni på? På vilken väg ska jag ta? Enkelt, flytta på er, människa. Nej, vad försiktig, ni förstör min vackra maskin. Tig, jag vet vad jag gör. Se upp, bort med armbågen ur mitt öga. Oj, ja, vetenskapen kräver ständigt nya uppoffringar. Melissa? Alfred? Här är vi! Vad bra. Allt väl, hoppas jag. Gör ingen fara. Jag mår bra. Ja, alltid något. Titta! Det är ingången till labyrinten. Labyrinten? Ja, det sägs att palatsets korridorer slingrar sig fram på ett mycket komplicerat sätt. Enligt legenden fanns det de som gick in och aldrig hittade ut igen. Skatten är säkert där inne. Om ni är redo så går vi. Vänta. Tänk om vi inte hittar ut igen. Var inte rädd. I sällskap med en stor äventyrare finns det alltid en lösning. Men vad gör du? Denna tråd är vår väg ut. Hur då? Enkelt. När vi vill gå ur labyrinten, då följer vi bara tråden. Ja, jag förstår. Jo, visst, men... För sent! De är alltid steget för oss. Om jag förstår det hela rätt har de upptäckt entrén till labyrinten. Då följer vi efter dem i lugn och ro fram till skatten.
Nej, min kära maskin! Tid, slut på gnället! Fort efter dem, förstått! Hörde du något som föll i vattnet? Nej, inte minsta lilla plums. Och du, Melissa? Kom igen, fortare innan vi tappar spåret! Ja, vänta lite. Jag har en idé. Ja, det förvånar mig. Då så, framåt! Här vimlade säkert av olika fällor. Håll ögonen öppna! Oh, Alfred! Håll ögonen öppna, sa jag ju. Tala för dig själv. Målningarna föreställer ju yxor. De måste vi undvika. Det är ju uppenbart. Ja, då så, framåt. Om bara Alfred ser upp så går det nog som en dans. Men har ni sett? Ännu en yxa. Och med ett nyckelhål i mitten. Fort, jag slår vad om att skatten finns där bakom. Nej, Alfred, gå inte dit! Hur gick det? Blev du skadad? Det var en lömsk fälla. Jaha, vad gör vi nu? Hur ska vi kunna ta oss förbi de där yxorna? Ett ögonblick. Ha? Lodzero! Montana! Jag tror jag kommit på ett sätt. Berätta, fort! Jo, fort Alfred, dina hängslen! Va? Ge mig dina hängslen fort! Vad ska du med dem till? Vi ska få se. Jag behöver din rygg, Alfred! Så här? Böj dig ner lite till. Var och en av yxorna har ett hål i mitten. Jag måste vänta tills alla står på rad. När som helst nu. Voilà! Det lyckades! Bravo! Jag är fantastisk. De stannade. Framåt! Fort, skynda er! Den här gången kommer de inte undan. Skynda er och passera! Framåt! Ja, framåt, Dr. Nitro! Ciao! Här har vi Minos skatt! Sannoliken ett underverk! Ja, kom Alfred. Det här tittar vi närmare på. Se upp, det finns säkert fler fällor. Ja, men har du sett målningarna på golvet? De liknar de vi såg förut. Jag åker inte dit två gånger i rad. Minsann tror jag inte att ni har funnit skatten. Tillåt mig att få gratulera er. Mycket vackert gjort. Ja, men vi vill ha glädje av den också. Beklagar, men som man säger, vinnaren tar allt. Se så, Dr. Nitro, framåt. Se upp för eventuella fällor. Låt mig ta hand om den saken. Nej! De tar sig över! Historiens alla underverk, spår av antika kulturer, bör ingå i min privata samling. Vi måste ut, och det är snabbt! Fort! Fort, Dr. Nitro! Ja, vänta lite! Har det hänt något, Melissa? Tråden är avklippt! Men hur ska vi då komma ut härifrån? Det komplicerar det hela. Titta, fladdermöss! Bra!
Det betyder att det finns en utgång här någonstans. Den här chansen måste vi ta. Nu måste ni hålla i mig, båda två. Då åker vi... Men ni har någonting, då drar ni till att skynda er! Jag försöker, men nu tar vi fram. Hallå, Montana! Nu måste ni vara beredda och håll i med allt vad ni kan! Vad rädd jag blev! Jag kräver en förklaring, Dr. Nitro! Och en gång svarar jag, brist på tid och pengar. Det är hög tid för en ny ursäkt. Ja, chefen. Du mosar mig! Inte mitt fel, chefen, stå på. Nu räcker det! Tystnad, tig med allihop! Hallå, Montana! Vi möts igen, dessvärre! Äventyr blir man hungrig av. Jag längtar efter mammas spaghetti. Varför inte åka till Paris? Och vad ska du göra där? Ja, inte vet jag, men tack vare Dr. Nitro så känner jag för sniglar. Jaså, sniglar? Ja, jag vet en liten restaurang bakom Notre Dame. De serverar utsökta sniglar. Jag tycker om det franska köket, men sniglar, nej, det äter jag inte gärna. Inte jag heller. Men om det gör dig glad... Åh oh, nej, min klänning! Alldeles fläckig! Åh! Oh.